Ja, välkomna tillbaka till Arena Skövde. Alldeles strax dags för avkast i mötet mellan Skövde och Ystad. Det är på förhand ganska jämna mötet. Vi får väl hålla gästande Ystad som favorit i den här matchen. Ystad som alltså visade fin form senast mot Aranäs, lite tyngre då för hemmalaget Skövde som dock besegrade Rico i sin senaste hemmamatch. Och just här på hemmaplan har man ju tagit merparten av sina poäng den här säsongen. Vi tittar till laguppställningarna, börjar med hemmalaget Skövde. Man har en startsexa med bra namn. 9 meter Vremer, Cash och Svensson och två skickliga kantspelare i En och Hedberg. Ja, Patrik Liljestrand, ni var inte nöjda med den första halvleken, framförallt senast mot Karlskrona. Vad ska ni göra för att vara med från start redan idag? Ja, vi kommer att vara bättre då förhoppningsvis, för starten där första minuten var ju katastrof. Men sen kom vi tillbaka in i det och sen, men vi missade för mycket och hade samtidigt inte samma utdelning för våran del bakåt. Och så är därför vi låg under i första halvlek. Har ni pratat om något speciellt nu när det är Ystad som väntar? Nej, det är klart man kan prata om Kim Andersson, men det finns ju faktiskt fler spelare i Ystad också som är duktiga, så det går inte att koncentrera sig på en, utan vi ska försöka göra vårat som vi inte har gjort bra, det ska vi göra bättre och sen fortsätta med det som var bra. Okej, tack Patrik. Ja. Vi tittar även till laguppställning för gästande Ystad där vi noterar framförallt en sak, att målvakten, ordinarie första målvakten Anders Persson, en av handbollsligans bästa målvakter, är sjuk. Således inte kan komma till spel idag. I övrigt Andersson, Hallbäck, Forsell, Schäfert med flera på 9 meter. Pierre Hammarstrand i Ystad, vad har ni pratat om inför det här mötet? Det är att köra på, framförallt köra vår grej. Vi har pratat mycket om att komma i fart och spela för varandra och hjälpa målvakten. Så ska det funka. Ja, en övertygande vinst senast. Är det positiva vindar ni tar med er hit? Ja, absolut. Vi tycker vi gör en jättebra match i nästan 60 minuter. Och vi hoppas att vi ska kunna göra något liknande idag. Okej, tackar. Tackar. Kvällens domarpar. Niklas Persson och Mikael Svensson. De ska alldeles strax blåsa igång det här mötet där Skövde i helblått kommer att anfalla först och just då följa klien i vita tröjor. En lång resa för Ystad, vilket några av spelarna var inne på inför matchen. Och se om man har lyckats skaka av sig det där, den där långa bussresan och är på tårna redan från start. Skövde med Svensson, Vremer och Cash på 9 meter. Berg, Samuelsson och En på 6 meter. Christian Svensson som tar första skottet och en fin räddning, men returen blir till en ytterligare räddning från Björkman Myr som dock får den rakt i ansiktet. Jag var precis på väg att säga att det är en skön start för Björkman Myr. Att få inleda med två räddningar, men det var innan den där bollen träffade honom i ansiktet. Det var inte lika skönt längre. Skada på Björkman Myhr i det här läget är ju absolut värsta tänkbara scenario för Ystad med Anders Persson sjuk alltså. Nu står inte 100% av tiden så väldigt mycket. Samuelsson i skottet. Rakt i ansiktet på Björkman Myhr. Erfaren målvakt på så sätt, är ju ung, men nu har ju spelat både ungdomslandslag och juniorlandslag för Sverige.
räddningsprocent så här långt den här säsongen på 33. Bremer skjuter ett svårt skott som hamnar i blocket. Så blir läge för en och så räddar Björkman Myhr igen. Ja, vilken start han gör. Tre räddningar för Björkman Myhr i det första anfallet. Alla frågetecken kring att Persson var sjuk borta. Mikael Andersson får också inleda med en räddning när Hallbäck tar sig igenom. Hallbäck, så är Gustafsson som inte får tag i passningen. Nu blir det istället kontring. Och då är det en som givetvis är längst fram. Och den här gången kan inte Björkman nu stoppa. Första målet i matchen för kontringsskicklige Alfred Ehn. Sisten föga förvånande också av Christian Svensson som toppar assistligan i handbollsligan så här långt. Larsson, Hallbäck, Gustafsson som startar på 9 meter för Ystad. Kantläge för Linus Andersson som gör det bra. Det är inte Linus Andersson utan det är ju Anton Andersson som skickar in gästernas första mål i matchen. Inte den bästa vinkeln. Rider runt armen. Som tufft. Hållen på linjen. Varningen till Forsell Schäfert. Bremer sökte Samuelsson. Hallbäck. Spelet mot Lövström som inte fick tag i bollen men vem får frikast med sig. Hallbäck. Hampus Andersson. Lite väl många tekniska fel så här inledningen på matchen. Christian Svensson tar sig fram men Björkman Myhr gör ny räddning. Istället. Ja, där är Lövström helt ensam och Lövström gör inget misstag. Han drar ju på sig bevakning. Mer än en spelare, Kim Andersson såklart, när han tar sig fram och då blir Lövström helt ensam på mitten. Förvärvet från Aranäs. Gjort det bra så här långt. Det är en fin säsong även i Aranäs förra säsongen visserligen. Cash hänger länge. Skott av Felix Cash. Skottet igen. Det är nästan på en nerväg. Det har gått tid på sig att placera det skottet. Gustafsson. Hampus Andersson. Hallbäck. Inspelet mot Lövström. Där var nu på Hedberg. Gustafsson hade velat att spelet hade fått fortgå eftersom
ut öppet läge för Gustafsson inne på linjen. Tim Andersson. Jesper Gustafsson, skottet i mål. Bremer. Svensson. Fasthållen rejält av Forsell Schiffert. Svensson. Och så är Björkman Myr där med en benparad den här gången. En strålande start för Andreas Björkman Myr. Det finns kanske en viss oro inför matchen. Som Gustafsson tappar ytterligare en passning. Då blir det kontringsläget för en. Och han skjuter i ribban. Via Björkman Myr. Klart övertag på skyttarna just nu. Bremer. Svensson. Cash. Bremer, och då är Forsell Schiffert där och stoppar och kommer att åka ut. Som träffar Bremer till huvudet. Touchar väl med fingertopparna i tinningen där på Bremer. Inte helt nöjd med den tvåan. Första utvisning i matchen och spel 6-5 för Skövde. Svensson. Han vågar inte ta läget. Svensson. Ja, den där passningen är inte snäll för Hedberg. Och sätter sig och just nu är sex utespelare under utvisningen. Gustafsson, Albeck. Tillbaka bollen av Kim Andersson. Albeck med kvicka fötter, men det är stegfel. För kvicka. Stället tar Hedberg kant av slutet och Hedberg i mål. Kvitterat 3-3. Hedberg som är precis som Lövström och Gustafsson i Ystad lämnade Aranäs efter fjolårssäsongen. Fulltaligt. Försöker hitta in på linjen, får inte fram passningen och då blir kontring och skott i mål. Mikael Andersson ser att målet är tomt. Lite misskommunikation i Ystad när utvisningen var över. Tillbaka i sitt mål. Gustafsson.
Anton Andersson, ja, fina händer från Anton Andersson. Hans andra mål i matchen. En snabb replik från Skövde. En linjespelaren Adam Samuelsson. Fått ensam inne på linjen. Kim Andersson med snabbt skott. Ja, vilken passning, och Vremer får inte in det för Björkman Myhre där. Ja, det har blivit ett riktigt vackert mål. Fortsatt fint spel i målet av Björkman Myhre. Gustafsson är inne. Är det mål för Hallbäck? Skövde spelare täckte långt in i målområdet, men Hallbäck fick ändå iväg ett avslut. Svensson söker Hedberg, men lyckas inte heller med den passningen. Landar och er lite Christian Svensson. Briljanta passningar för att sedan slå bort ganska enkla som det känns. Kim Andersson, fint inspel till Lövström. De två har hittat ett bra samarbete. Spelet då defensivt. Andersson och Lövström som spelar treor. Björkman Myhre som räddar skottet från Vremer. Lövström på nytt. Andersson får fritt fram och så försöker han flippa den, men då är Andersson med. Stannet vänder spelet. Svensson sökte inspel på kanten, eller på linjen, det blir på kanten till en, och då är det mål. Han har lite tur som får tillbaka den bollen, Christian Svensson. Det första passningsförsöket. Får fin vinkel. Hallbäck som genar, och då kommer det långa passningen till en som blir lite för lång. In i målområdet och trampar det. Kim Andersson istället. Andersson som spelar till Hallbäck går inte hem. Kontringsläge på nytt för Skövde. Hedberg får läget och Hedberg gör mål. Det är kontringsspelet som skördar framgångar för hemmalaget.
Ystad med ganska många bortslagna passningar offensivt. Kanske inte riktigt kommit underfund med det offensiva försvaret än. Kim Andersson sökte Lövström. Fastnar det återigen i mitt försvaret. Det blir kontring för Hedberg igen. Och Hedberg gör ytterligare ett mål. Tredje målet för Hedberg och tvåmålsledning för hemmalaget. Och då får Sebastian Seifert nog och lämnar in timeout-kortet. Ett par kontringsmål på rad. Då vill man prata med sina spelare. Ändå så slänger vi bort bollen innan vi har gjort ett bra förarbete. Vi måste få ett bättre bolltempo. Vi måste få bättre fart under fötterna innan vi släpper in bollen. Är det förstått? Bakåt sätts 6 mot 6. Hur bra som helst. Det är kontringarna vi ska ta bort. Och det tar vi bort genom att spela ett bättre anfallsspel. Kalle, ja. Du ligger på fel sida. Du ska ligga på insida 2 där. Okej? Okay? Ja, vi kör den sista vi kör där. Var det rundgången? Ja. Lite mer fart. Både i boll och i fötter. Attackera. De går bort sig varje gång så fort vi slår av tempot. Kör vi! Hej! Bakåt då, va? Vi får inte ha ett sånt avstånd att vi gör det möjligt för dem att spela in bollen. Antingen det är här eller ni får inte backa. Affe, du börjar här ute. Du börjar här och så kommer Kim Andersson och så backar du hit till 9 meter. Och så blir det osäkert för han om ettan ska säkra det. Centeralven måste jobba på 7,5 meter. Så kan vi jobba bakom, vi kan jobba framför om vi väljer det. Men vi måste hålla ihop det på linjen och inte backa i försvaret. Framåt, lite mer tålamod pojkar. Vi gör en rörelse och sen så låser vi fast oss. Vi måste få lite mer fart på bollen så vi får dem till att flytta till det. Okej? Okay? Bra pojkar. Klara besked. Inte minst från tränare Seifert i Ystad. Bättre anfallsspel så blir det inga kontringar. Nu får Ystad straff. Kim Andersson tycker att han borde ha fått mål istället. Han blåst dessförinnan och får Hampus Andersson kliva fram som mål på 10 av 11 straffar den här säsongen. Nu 11 av 12. Det är 90%. Men det går inte att klaga på. Jack Turin inne på höger 9 för Skövde. Kars tar skottet i mål. Gustafsson för många steg. Jag kallar det bollvinst kanske, men ett bolltapp från Ystad i alla fall. Då är det Turin som tar sitt första skott och gör det bra. Norge Jack Turin. Det är många spännande talanger i svensk handboll just nu. 3-målsledning för Skövde. Lövström. Det är bra försvarsarbete av Turin. Nu kommer kontringen igen. Hedberg tar läget och hittar luckan. Ja, just nu fungerar ju Skövdes matchplan utomordentligt. Man forcerar fram misstagen. Det är ett bra försvarsspel och kan ställa om snabbt. Andersson.
Christian Svensson inne för Rysta som dock blir av med bollen igen. Det är Bremer som sätter fart. Svensson in till Samuelsson som skjuter klockrent i stolpen. Schäfert och Hampus Andersson och så fin räddning av Mikael Andersson. Bra. Upphopp. Hampus Andersson kommer långt men det är stängt i bortre. Är effektiv med sitt skytte. Tredje målet för Felix Karsch. Fem målsledning för Skövde. Inne på linjen och kommer att få straff med sig. Kommer dessutom att få två minuter på Hedberg. Drabbas Skövde av sin första utvisning i matchen. Det är tröjdragningen från Hedberg som inte är så mycket att säga om. Hampus Andersson igen. Han är bombsäker. Skövdes tur att locka ut målvakten och ta in en extra utespelare under utvisningen. Liljestrand att ta timeout. Ja, bra packa, bra. Ja, vi tar lite paus nu. Det är lagom. Vi leder med fyra mål. Vi vill gärna ha ett frikast nu. Nu har det gått 27 sekunder här, pojkar. Vi vill gärna att vi gör en Bogdan till att börja med. Lägg Jack på kanten till att börja med. Lägg Jack på kanten. Och så gör du en Bogdan och så satsar du en mot en. Försöka få ut han eller satsa in mot en med vidare spel. Sen gör vi då en växel. Sen byter ni två igen. Sen gör vi en vanlig växel höger. Är du med? Växel höger och du kommer och byter. Okej? Okay? Så vi får det, va? Sen kan vi ta ett frikast till. Och tar vi ett frikast till och armen uppe. Så kollar vi passen och så gör vi det. Snabbt, vad gör vi bakåt? Ja. Är vi klara? Det är en man mindre. Är vi klara på att vi spelar fem mot en bakåt? Ja. Vi gör mitt. Ja, vi byter lite. Affe går in igen. Ja. Bra match. Han har fått vila. Det är bra. Jag kliver in i mitten. Kan inte ni också kliva in i mitten? Vad ska jag försöka få upp centrum på mig? Ligg här borta. För det är där borta vi har luckan. Ja, vi har gjort första starten. Det är inte bekväm att göra det färdigt. Utan hela tiden jobba med ryggen. Kör på sista. Ja, men jag har det. Om du får ligga vidare. Du får inte vila på din försvar, utan tryck, precis som du gör nu, kan vi skapa ett läge. Okej? Vi är bakom till din och matchen! Kör vi! Detaljerad plan för det här anfallet från Skövdes sida. Första frikastet. Och
kommer Vexen och Turin med skottet. Och där löste det sig ju väldigt bra. Det går undan när Ystad går till attack och Anton Andersson placerar enkelt in sitt tredje mål. Bremer, Svensson. Ja, Christian Svensson. Passar inte den här gången utan skjuter själv och gör sitt första mål. Och så tappar Ystad bollen i nästa attack. Då blir det kontringen från en som får stanna upp och inte göra mål. För han sätter den i underkant ribba. Flertalet spelare som går omkull här tidigare när en får avsluta. Jag tyckte just att bänken att han var innanför och vände till att avsluta dock i ribban. Forsell Schäfert. Kast i delen igen. Forsell Schäfert. Och så är det Svensson som tar avslutet. Talanger. Mikael-årige Jonathan Svensson. Reducerar 14-10. Han skövde numera fulltaligt. Söker Samuelsson som lyckas gräva tag i den där bollen. Ja, det är skickligt gjort av Adam Samuelsson. Ser ut som att det var just händer först på den. Men Samuelsson är där och hugger. Kjell Schäfert, Kim Andersson och Jonathan Svensson inne för borta laget. Kjell Schäfert, armen kommer upp. Kim Andersson, frikast. Skjuta själv här. Vi släpper vidare till Forsell Schäfert som skjuter via Andersson ut. Turin, fasthållen av Nilsson. Försvarsveteranen Linus Nilsson. Han spelar trea tillsammans med Forsell Schäfert. Nu Cash som skjuter och Kim Andersson blockar. Han är på foten i nästa läge. Och Cash får det lite svårare att skjuta över Kim Andersson istället för Hallbäck. Fint utspel till en som sätter upp den i bortre. Sen gör sig en illa eftersom han snubblar på liggandes Cash. Som i sin tur har kolliderat med
Ystad-spelare. Ett fint anfall, fint utspel av Cash och fint avslut av En. Och sen då var en härlig kapning av egen medspelare. Anton Andersson, svårt läge. Mikael Andersson stänger till. Schäfert. Ja, det är 2 minuter på Rasmus Vremer. Väl tuff i duellen med Eriksson här tidigare läget när Anton Andersson tog av slutet. Nytt numerärt överläge för Ystad. Behöver ett par mål här för att komma tillbaka in i matchen. Forsell Schäfert, bra satsning. Alltså för Skövde som har plockat ut honom. Satsar på 6 utespelare men armen uppe från domarna. Och då är det Cash som får ta skottet och det gör han ju på ett väldigt fint sätt. Ja, bra utdelning fortfarande. Nu förvärvet Felix Cash. Lyckades in från Lugi. Forsell Schäfert skjuter. Ribba Andersson och inte in. Ja, bollen studsar klart mer Skövdes väg så här långt. Nu också är 6 utespelare på banan. Den sista minuten av den första halvleken. Tappar Christian Svensson bollen och får Ystad en sista möjlighet. Sista och sista, det är 30 sekunder kvar så man kanske hinner med ytterligare något anfall. Där var man tillfälligt provspelare inne på planen. Men lyckades vända i sista stund och inte dra på sig en utvisning. Zareba in i spel, Forsell Schäfert med satsningen. Laget vill ha offensiv. Det blir istället nytt frikast. Och då får Forsell Schäfert möjligheten. Han sätter dit den precis i slutsekunden. Och ser till att det bara då inom situationstecken är 5 måls underläge. Efter den första halvleken 17-12 för Skövde. Det är väl ett resultat som ändå överraskar många. Ystad som inte alls får igång sitt anfallsspel i den första halvleken och gör många ganska enkla misstag som Skövde kan utnyttja och gå till kontring och det har ju gett resultat, inte minst för Kristoffer Hedberg som gjorde 4 mål. Kristoffer, känns som att ni fick första halvlek dit ni ville. Ja, vi fick bra träff på dem bakåt tycker jag, då öppnade det för mig och Affe där i kontringarna, så det känns bra. Ja, ni gjorde en svag första halvlek senast får man säga, men desto bättre nu. Jo, men där i Karlskrona det följde vi inte våran plan överhuvudtaget, men nu så lyckas vi med det vi har sagt och då ger det resultat.
Vad tycker du som stämmer så bra i försvaret? Nej, mer beslutsamt. Vi väljer att gå dit och rädda varandra och vi gör det på riktigt och inte halvar. Så det, vi ska vara nöjda. Ja, och 5 bollar upp just nu. Ser du på andra halvlek? Ja, vi får inte låta Kim komma till så mycket nu då, för nu vill han bara skjuta lite och ja, förhindra honom från att göra lätta mål på oss. Fortsätta vara lika disciplinerade. Okej, tack Kristoffer. Tack så mycket. Kristoffer Hedberg, en av många framträdande spelare i Skövde efter den första halvleken. Vi ska ta en paus härifrån men alldeles strax tillbaka med lite fler intervjuer och höjdpunkter. Felix Kars är en av Skövdespelarna som haft framgång i den första halvleken. 4 mål från hans sida. En del i den förklaring som lyder att Skövde leder med 5 bollar efter den första halvleken mot Ystad 17-12. Det är också ett Ystad som har slarvat en hel del i den första halvleken, vilket har lett till enkla mål för hemmalaget. Många inspelpassningar som har brutits och då går det undan när herrar En och Hedberg sätter av framåt. Till och med så att Mikael Andersson kan göra mål i den situationen när Ystad tappar bort bollen. Pierre Hammarstrand, inte nöjda med den första halvleken misstänker jag. Vad har ni pratat om nu, paus? Jag tycker vi spelar riktigt bra försvarsspel första 10. Hjälper det målet. Sen så är vi inte lika aggressiva bakåt och får de skjuta lite hur de vill och då är det inte lätt att ta några bollar. Sen tycker jag att vi... Jag har alldeles för mycket tekniska fel. Jag tror vi är uppe i 12 stycken nu och det vinner vi inga matcher på. Finns det någon förklaring till det? Är det ofokuserat eller vad ska man säga? Ja, det är jättesvårt att veta vad det beror på, men vi är lite ängsliga. Men nu har vi ska bara släppa på trycket nu och kontra ännu mer och vara lite lugnare i våra anfallsspel så ska vi fixa detta. Okej, tack Pierre. Tack. Ja, 5 bollar är det som skiljer. Jag nämnde i pausintervjun med Björkman Myhr att Ystad har vänt underläge förr. Det var väl 5 bollar man låg under med hemma mot Hammarby också efter den första halvleken och vände och vann med 3 tror jag det blev till slut. Så att, ingen obekant situation för Ystad och 5 mål har ju vänt många gånger tidigare. Inte minst när det redan... Eller när man har 30 minuter på sig. Så att för Skövde och Hedberg gäller det såklart att försöka hålla uppe det fina spel, det fina försvarsspel från den första halvleken som ledde fram till 5-måls ledning. Bästa målskyttar efter den första halvleken, det är Kristoffer Hedberg och Felix Kars i hemmalaget på 4 mål vardera. I start så är det Anton Andersson som är målbäst med sina 3 mål. Intressant att se här hur Skövde väljer att agera i sitt försvarsspel. Jag hörde ju Hedberg i sin intervju säga att nu gäller det att hålla lite koll på Kim Andersson för nu vill han börja skjuta. Det var ju någonting vi såg mot Hammarby och som vi ser nu också att när spelet inte riktigt fungerar och tar Andersson det i egna händer sätter han dit sitt första mål i matchen. En chans för Mikael Andersson i målet. Turin kan också skjuta. Han går upp ostört. Nu är det svårt. Nu är det mål på löpande band när Forsell Schäfert tar sig igenom. Svensson som släpper Forsell Schäfert lite för enkelt förbi sig. Cash. Rakt på Kim Andersson. Så slarvar
Anton Andersson, och det blir ny kontring för Alfredén som gör mål. Och det kommer dessutom att bli 2 minuter på Kim Andersson som är där och slår lite på en. Ingen bra sekvens i matchen för Ystad. Först slarvet från Anton Andersson. Så är det Kim Andersson som slår till en och det blir både mål och 2 minuter. Stoppas upp av det försvaret. 6 utespelare för Ystad. Förstår ni att Björkman Myhr sitter vid sidan. Ystad spelare som genar. Skövdes boll. Turin upp och skjuter och så räddar Björkman Myhr. Det är turen dock till hemmalaget och Alfredén kan trycka dit ytterligare ett mål. 5:e målet för en. Man får inte Björkman Myhr någon hjälp. Turligt som bollen studsar till Skövdespelare. Markar! Stopp. Lukas Sandell som har kommit in i spelen samtidigt som Ystad blir fulltaligt. På foten på Lövström, då kommer ny kontring mot en. Ingen jättesnäll passning, men titta på Alfredén. Han gör det oerhört elegant. Han får hoppa och skjuta 1. Lukas placerar in den bakom Björkman Myhr. Skövde leder med 7. Spelet till Lövström. Bra pass av Forsell Schäfert och bra avslut av Lövström. Cash i stolpen. Vreme får returen, men den svarar nere. Nu ställer spelet om snabbt och Hampus Andersson vrider in. Reduceringen till 21-16. 2 snabba ysta mål. 21-16, 8 Hampus Andersson. Anderssons längd. Han har många alternativ när han kommer in. Bremer. Oj! Rasmus Bremers första mål i matchen är kanske också det snyggaste tillsammans med Ens kontringsmål. Det är bra fart på det här skottet. Rakt upp i krysset. Kommer Anton Andersson och får öppet läge. Nu gör han sitt 4:e mål.
17, nummer 23, Anton Andersson. Turin har gått självförtroende, men här räddar Björkman Myhr. Det är såklart en nyckel i att Ystad ska kunna komma tillbaka. Ja, den där passningen till en som försöker. Det är inte jättebra den heller. Fick en touch på den igen, försökte skarva den över Björkman Myhr. Istället får Kjell Schäfert, och nu är det inget direkt ordnat spel. Tidsstopp eftersom en av reklamskyltarna bakom målet har ramlat omkull och utgör en liten skaderisk där. Det var 7 mål alldeles nyss. Nu är det 4. Efter att Skövde slarvat lite grann. Den långa utkasten från Mikael Andersson är slagna med ytterst liten marginal. Behöver kanske inte chansa i det här läget. Men leder stort. Men uppe från domarna. Lockar Kim Andersson. Måste komma med nytt avslut. Turin från långt håll. Det är inga problem för Björkman Myhr. Så det är Forsell Schäfert som gör ett nytt fint genombrott. Nu är det Forsell Schäfert som på egen hand tar Ystad tillbaka in i matchen. Avståndet har krympt till 3 mål och då får Liljestrand nog. Ja, hej! Pojkar, lyssna nu då. Lugn och fin nu då, va? Inte tappa djupet i försvaret av, även om Kim Andersson inte spelar som han gjorde några anfall i vårat försvar. Framåt då så måste vi ha lite tålamod igen och komma med mer fart. Vi måste ha mer fart när vi växlar. För nu kommer vi och så står de stilla och väntar på oss. Mer fart, spela bollen vidare, låt bollen gå med tempo. Ha tålamod i anfallet och springer de bort sig på en kall. Ja, kom igen nu. Öppna öppna så fightas igen. Jättebra. Vi ska fortsätta trycka på kontrollen. Prova det här väggen igen som vi körde innan. Ja. Men Hampus, är du där för att komma tungt då? Vägg höger. Vi får vi ha ner en gång. Nu har vi kört lite tyst gång. Nej, nej. Ja, men lyssna nu! Vägg höger. Hampus kommer in. Okej? Okay. Jobba! Bolltempot är mycket bättre. Hej! När vi kliver för det så gör vi det mycket bättre nu. Fortsätt med det nu. Nu kör vi. Nej, jobba! Bra! Kör vi nu. Skön blick från Kim Andersson i timeouten. Han är fokuserad på att vända det här, helt klart. Ja, 7 mål alltså. För bara några minuter sedan. Som har krympt till 3. Bremer. Cash. Han gör ett nytt sånt där konstnummer där han hänger länge och skjuter på nerväg. Men det kontrar snabbt. Hampus Andersson får dock inte in den. Den stannar på mållinjen. Då blir det inte något läge för Hedberg, för passningen är för hög.
inte över linjen. Målet från Cash. Armen uppe från domarna. Det kommer bli 2 minuter på Svensson. Den foten som bedöms vara medveten. Nu är det spel i numerärt överläge för Ystad. Kjell Pefert. Ja, den här gången blir det offensiv. Han har gjort så där ett par gånger i rad och till slut så lär väl sig Skövde försvaret att man kan komma dit. Frågan är om Turin står där. Spelet till Samuelsson, skjuter i stolpen och så får inte Hedberg tag i returen. Där ska Samuelsson naturligtvis göra mål. Istället Kim Andersson, Hallbäck. Spelet till Lövström. Cash är på väg ut. Han får 2 minuters utvisning. Lövströms tröja. Nu är det spel 6-4 i knappa minuten. Gyllene läge för Ystad att komma ännu närmare. Som får tillbaka bollen. Det är kantläge för Hampus Andersson som skjuter i stolpen. Där hade han gott om tid, Andersson. Såklart få sekunderna att ticka undan så man får in en spelare till åtminstone. Detta nu. Är det Svensson är tillbaka. En snäv vinkel. Kan Björkman nyrädda. Ingen frikast eller fren. Schäfert, Hallbäck, Anton Andersson med kantläget och det gör han bra. Han fortsätter att hitta målet, Anton Andersson. Femte gången han gör det ikväll. Det. Strax fulltaligt. Klarar sig undan vad det verkar med 0-1 under den utvisningen. Så är det. Lite oreda bland domarna. Det är straff. Som målet var tomt. Mikael Andersson fanns inte där. Va?
Nu får Hampus Andersson chansen från strafflinjen istället. Ja, han lyckas trä dit den, även om Andersson, Mikael alltså, är på den. Hampus Andersson fortsätter att vara säker i sina straffar och då är det 23-21. Bara två mål som skiljer. Cash försöker sticka in till Samuelsson som får frikast. Ska det torkas lite. Det är såklart viktigt för Skövde att få stopp på blödningen. Helt klart Ystad som har medvinden just nu. Cash skjuter inte. Här kommer istället Svensson. Vremer med nytt underhandsskott via Ystad-spelare. Och möter Skövdes boll. Svensson på eget genombrott. Oj då! Sätter han dit den med fel hand, Christian Svensson. Viktigt mål, naturligtvis, för Skövde. När han skjuter med höger. Ja, det är inte varje gång man ser. Spelare gör mål med fel hand. Missförstånd mellan Lövström och Kim Andersson. Cash. Kim Andersson som blockar och också tar tag i andra bollen, men den slutar ändå med Skövdes, i Skövdes ägo, ska vi säga. Svensson kommer armen upp från domarna. Vremer tar skottet och han gör det i mål. Anton Andersson, ja, det är han som tillsammans med Porcell Schäfert är de som håller just kvar i matchen. Sjätte målet för Anton Andersson. Tidigare Vremers skott i mål. Samuelsson stark. Det kommer dessutom bli utvisning. Jesper Gustafsson åker ut två minuter. Åter fyra bollar upp. Det svänger. Men det är alltid där med Skövde i förarsätet. Kjell Schäfert vidare mot Hallbäck som hade möjlighet, men det blev frikast blås dessförinnan. Kjell Schäfert stark på den där genombrotten, han gör mål igen.
Svänger snabbt. Hedberg med bra fart. Och får den ju förbi Björkman Myr, men även förbi målet. Den spänster det upphoppet. Han lurar ju helt bort Björkman Myr, men skickar den i golvet och över. Lövström tar sig förbi. Fint spel av Andersson och Lövström. Men då är det reducerat 26-24. Cash in till Samuelsson igen. Nu är det straff eftersom Forsell Schäfert är i målområdet och täcker. Skövdes första straff i matchen. Björkman Myr har ännu inte tagit någon straff den här säsongen. Han har inte stått på speciellt många dock, men fann chansen mot Vremer. Och det är Vremer som gör mål. Tredje målet för Vremer samtidigt som Ystad åter är fulltaligt. Kim Andersson. Andersson in till Axel Eriksson. Det är 2 minuter på Alfredén. Rycker och sliter Eriksson. Sedan också krockar med Samuelsson. Kanske smällt nacken. Lite grogg när han leds ut. Han tog illa den smällen. Här kommer Erik Alberus. In på den här straffen. Det spelar ingen roll för Hampus Andersson. Sätter dit även den. Skövde i numerärt underläge. Bremer. Ja, fint inspel av Svensson till Samuelsson. Det är också Adam Samuelsson hittar rätt. Samtidigt som Kim Andersson hade läget att gå för det, men sökte han på Andersson istället. Hallbäck. Ja, det är dubbelutvisning här. Vilket Adam Samuelsson är oerhört missnöjd med. Tycker att det är bara i Lövström. Publiken inte heller helt nöjda. Jag ska uttrycka det milt. Ja. Det är en ganska tuff dubbelutvisning.
innebär ju att Ystad egentligen inte har någon linjespelare i detta nu med Eriksson skadad och Lövström utvisad. Spel 5-4 för Ystad i detta läge när Hallbäck och Kjell Schäfert försöker ta sig igenom. Jätteläge för Anton Andersson som gör mål. Sjunde målet för Anton Andersson. Han har ett rejält övertag på Mikael Andersson. Väntar ju oerhört länge varje gång. Gränsfall på att han är nere. Patrull i form av Forssell Schäfert. Samtidigt som Alfredén är inne i spel igen. Rystad spelar 6-5 i det här anfallet. Svensson, fin räddning av Björkman Myhre. Turen dock till Vremer. Cash. Och det är Kim Andersson som har lärt sig det där skottet från Cash. Blockat det ett par gånger här i den andra halvleken. Cash igen. Försöker skicka ut den mot Hedberg. Den var väl Ystad spelare på, men vi ser inte någon av domarna. Det blir istället Ystads boll. Hallbäck. Forssell Schäfert. Spel 6-6 efter att Lövström och Samuelsson kommit in. Axel Eriksson är också inne i spel igen. Det är Kim Andersson som tar sig igenom själv. Det är straff. Som den nu gärna sett en ny tvåa. Han har varit 100-procentig så här långt i matchen, Hampus Andersson. Och den här gången räddar och Mikael Andersson. Då väljer Sebastian Seifert och kompani i Ystadlägret att ta timeout. Då är det passa på att gå fram med 50-50-lotterna. Andas inte bara, ta det lugnt. Och då sätter jag på mig, vi har rätt höjd här nu. Är vi med? Vi vet inte alla om det är crash. Det är Reimers underskott, det är Svensson. Då har vi på spelboll framåt. Just nu kör vi, fallcheck höger. Bra, med fallcheck höger. Lyssna nu, med mittsex eller utan mittsex. Bra, 3-2 där borta. 2-3 där borta, exakt. Bra underfin nu, pojkar. Sätter vi dit henne, men det är lång tid kvar. Så går vi för dig, gubbar, kom igen nu. Det är lång tid kvar, kör vi. Hej! Och är det då Kim som kommer upp, då vill han gärna slå fantastiska pass. Är han själv mot tvåan här, då får han inte slå bollen ut i kanten, för då klarar han det själv, va? Okej? Okay? Och så jobbar vi med det vi säger bakåt. Försök ha lite mer fart i växlarna vi gör det. Pröva en lång diagonal och växla och ta ny fart. Akta ner och spekulera bara. Hopp! Hej! Eriksson, mot uppvaktad, fika Styrstad. Kim Andersson, ja, svår passning, då blir det kontring för Alfredén som är ensam mot Björkman Myhr. Och gör mål. Sjunde målet för en. Och det är naturligtvis de där målen som Skövde vill ha. De enkla kontringsmålen.
Kjell Schäfert. Frikast med sig, knappt att signalerna hörs, för nu är det livat på läktarna här i Arena Skövde. Kim Andersson med skottet, och han lyckas med knapp marginal få in den där. Mikael Andersson där vid sin vänstra stolpe, men andra målet för Kim Andersson. En pendlare mellan 2-3 mål. Cash. Ja, tur som får tillbaka den. Svensson, Cash, Bremer, inget lätt utspel för Hedberg, armen kommer upp från domarna, Cash tvekar med avslutet, Bremer istället, räddar Björkman Myr, kan bli kontring, Kim Andersson tittar upp, Forssell Schäfert, Andersson från långt håll, det är lite för svårt, eller ingen riktig fart i det skottet. Mikael Andersson får upp på fingrar och kan tippa över. Mikael Andersson har lärt sig Felix Cash skottrörelser och mönster. Blockar ännu en gång. Armen öppet på nytt. Cash vet inte vad han ska ta vägen. Tvingas då satsa själv och blir avblåst. Schäfert. En nyckel skede i matchen. Mindre än 4 minuter kvar och 2 mål som skiljer. Andersson, Hallbäck, Forssell Schäfert, Kim Andersson med skottet. Han fastnar i blocket och blir enkelt för Skövde målvakten. Krille satsa och sen gör du en bonus vänster med han. Bom! Ja, det. Här vill Skövde såklart ha långa anfall. Svensson, Bremer igen, lurar bort Kim Andersson, men Björkman Myr fäller ut vänsterbenet och räddar. Viktig räddning för Ystad. Nu lämnar Seifert in timeout-kortet. Det skulle vara helt korrekt att det var Hammarstrand som gjorde det, men timeout Ystad i vilket fall. Vad har vi på stenbarn? Kör vi nu då? Nådhåll. Nådhåll vänster. Ja, okej. Okay. Skit i om han tar dig. Kör växel på dig ändå. Ja, han står högt på mig där. Ja, men kör det då så kommer du med farten. Försök att komma ner i luckan. Ner i hålet. Och gå för det, gubbar. Ja. Okay. Lyckas vi inte här nu att vi... Eller vi har mål. Vi får anfall. Eventuellt så kommer vi ta ut målvakten. Vi kör med 2 linjer, gubbar. Ja, kör vi. Hej.
back först. Lägg bort linjen annanstans. Så vi får en en-mot-en-situation. Vi får till och gå lite. Sen var det bra med bonus då, va? Bara ni ser till att ha fart. För de kommer ju rätt offensivt. Eller hur? Ta då satsningen på första läget. Att du går brett där så växlar du upp istället. Eller hur? Hur ser du ut med din kantspelare? Jag kommer. Men vi spelar nu. Hej, kom igen. Hej. Kom igen. Det är sex. Ja, det gör det. Hej! Andersson. Kinn i förnamn. Här är Forsell Schäfert. Andersson tillbaka till Forsell Schäfert som får lite yta i mitten men får inte iväg något bra skott och det kommer bli 2 minuter på Svensson och det upprört från alla håll och kanter här inne i Arena Skövde. Som inte tycker att det där ska vara en 2 minuters utvisning. Svensson menar att han bara går upp och blockar. Ja, det är en jobbig utvisning för Skövde. Med 2 minuter kvar. Lite knappt. Döm själva. Här får ju Nysta ett läge verkligen att komma tillbaka. Kjell Schäfert, läget för Rampus Andersson som gör mål. Och då är det bara ett mål som skiljer. När Rampus Andersson gör sitt 6:e mål i matchen. Det här anfallet är oerhört viktigt. Skövde med målvakt Andersson utanför planen. Väljer att ta timeout för att snacka igenom vad man ska göra under slutminuten. Ja, jag säger till att börja med då pojkar. Vi lägger Bremen på kanten. Så lägger vi Affe i mitten. Och så lägger vi Felix till vänster. Så gör vi en Bogdan vänster. Bogdan vänster. Och så satsar du på han. En mot en. Då ska han ut. Eller hur? Åker han ut eller vi får mål. Då byter vi igen. Och sen kör vi en växel vänster. Då går du in i mitten. Du går ut på kanten. Hej! Växel vänster. Det är en ordentlig satsning. Och måste ha fart. Och ta frikastet eller 2 minuter. Okej? Okay. Vi sätter isen nu så vi kör det här. Kom igen, gubbar! Hej! Då vill jag ha Axel, 1-2 på den sidan. Erik, eller Kalle. 2-3 på den sidan. Ja. Kim, du startar. Falsk check då. Falsk check höger då. Okej? Okay? Men gubbar, först och främst ska ni plocka den här. Hej! Jag har dem i realen, de tar ut målbacken. Får vi tag? Får vi bollen så trampa! Slår de ner oss en straff! Kom igen! Hej! En. Får med sig frikastet. Bremer. Cash. Turin. Och så kommer en in från kanten och gör mål! Och då är det bråttom för Ystad. Anton Andersson åker på en rejäl tryckare. Och det kommer att bli 2 minuter på Samuelsson. Ens 8:e mål i matchen kan bli avgörande, men det är trots allt 37 sekunder kvar och Ystad kommer att få spela med 6 utespelare mot 4 efter den här straffen som Hampus Andersson ska ta hand om trots att han missade den senaste. Det finns ju fortsatt en möjlighet om han sätter den här. Andersson mot Andersson och det är Hampus som vinner den duellen.
Och då är det 30 sekunder kvar, mindre än så. Det är ett mål som skiljer till Skövdes fördel, men det är 4-6. När en får fritt fram och så räddar Björkman Myr. Men det blir 2 minuter på Lövström. Hur kan en få den där luckan? Lövström hänger inte riktigt med, knuffar till en. Och då blir det straff för Skövde. Med 17 sekunder kvar. Då gör Vremer mål, då är det klart. Räddar Björkman Myr, ja, då finns ju fortfarande en möjlighet för Ystad att få med sig en poäng. Vremer. Gör mål! 31-29. Hampus Andersson sätter dit ytterligare ett mål till 31-30, men det spelar ingen roll. För matchen är över. Skövde besegrar Ystad efter stor dramatik. 31-30 blir slutresultatet. Det var 5 bollar som skilde i paus. Det var 7 bollar ett tag under den andra halvleken. Men Ystad gjorde det här spännande till slut och ja, kunde mycket väl ha fått med sig en poäng. Även om man hela tiden var i underläge, aldrig riktigt lyckades komma ikapp. Ett mål som det är nu var ju det först i slutminuterna. Annars så hade Skövde 2-3 måls ledning under i stort sett hela den andra halvleken. Ja, det var lite skakigt där i slutskedet för hemmalaget, men det blir 2 poäng för Skövde. En viktig och skön seger såklart för hemmalaget efter den mindre starka insatsen senast mot Karlskrona. Återigen en stark insats här på hemmaplan i Arena Skövde. Det kommer att innebära att laget tar ett litet skutt uppåt i tabellen, och för Ystads del så fortsätter de här ojämna prestationerna med ytterligare en förlust. 6 vinster, 6 förluster nu för gästerna som förlorar här alltså med 31-30. Vi ska ta en paus här, men jag är strax tillbaka med lite kommentarer från både segrande och förlorande laget.